32 sexton, en kub med sidan x centimeter har volymen 35 kubikcentimeter. Vilken ekvation ger detta? Svarar vi A. Vi vet att volym är lika med sidan upphöjt till 3. Så det vill säga x upphöjt till 3 i det fallet därför att x är sidan. Så har vi x upphöjt till 3 är lika med 35 kubikcentimeter. Så tar vi b. Vad säger b? Bestäm kubens sida med två decimaler så har vi x nu då. Upphöjt till 35. Så vi tar tredje roten ur av den. Eller x upphöjt till 3 är lika med 35. Om vi tar upphöjt till 3 då. En tredjedel, förlåt. Upphöjt till en tredjedel. Så har vi x är lika med. Det är exakt samma svar som vi kommer att få. Så jag tar på två sätt. Har vi 35 upphöjt till. Det kom någon 35 upphöjt till. Vad håller vi på nu då? 35 upphöjt till en tredjedel, ja. Så. En dividerat med 3. X är 3,27. Eller kan man skriva tredje roten ur. Så är det 3. Shift. Så. Är 35. 3,27 också. Så har vi 3,27. Cirka. Kanske det är fel att skriva det också. Cirka 3,27 centimeter.